I veckan, Studio Oddset Hockey Weekend. Tre kronor föll mot Ryssland, nu väntar bronsmatch i OS. Islossning för Färjestads powerplay, klar seger mot Malmö och stormatcher i SHL när topp 4-lagen möter varandra. Tre kronor förlorade tyvärr OS-semifinalen mot Ryssland i en tuff målsnål match som slutade 1-1 efter fulltid och förlängning. Sverige hade chansen att avgöra i straffläggningen, men Ryssland var starkast. De svenska straffarna som sattes gjorde Lukas Wallmark och Joakim Nordström. Lasse Johansson räddade flera straffar, men Sverige missade att avgöra och Ryssland vann och gick till final mot Finland. 40 kronor väntar nu bronsmatch. Tyvärr så gick det inte hela vägen för Sverige. Det vart en match om tredje pris. Hur ska man betygsätta det här laget? Före turneringen så fick Sverige väldigt mycket kritik, eller framförallt Garpenlöv, för sin laguttagning. Men jag tycker att så här långt så har det sett väldigt bra ut. Kan man komma hem med en bronsmedalj så har Sverige mycket väl godkänt. För Tre Kronor gäller nu att ladda om för kampen om bronset och ta hem en medalj till Sverige. Där väntar Slovakien. En förbundskapten som lyckats ta hem medalj till Sverige tidigare är Per Mårts. Och han vet vad som är viktigt i rollen som förbundskapten under ett mästerskap. Som ledare måste du orka med det där och vara pigg när matchen är. Så att det gäller att ta hand om sig själv med det som är bra. Så att för min egen del sov ganska mycket egen tid, motionerade mycket. Och sen umgicks med mina kompisar då, som var de andra ledarna, för att också uppleva någonting annat. Så att, det finns väl olika färdvägar, men lite grann så. Torsdagens SHL-omgång bjöd på en riktig islossning för Färjestad, som gjorde mål på samtliga sina fyra powerplay-chanser. Det blev för mycket för Malmö. Färjestad vann med 4-1. Vi ska titta på resultaten, de intressanta resultaten från gårdagens matcher av SHL-hockeyn. Där vi har Rögle-Luleå 4-2, Brynäs-Örebro 2-1, Djurgården-Växjö 6-2, Frölunda-Oskarshamn 6-1, Färjestad-Malmö 4-1, Leksand-Timrå 3-6. Resultaten ger följande tabell. Där Skellefteå är serieledare en poäng före tvåan Rögle. Färjestad upp på sjätte plats efter segern. Och på nedre halvan ser vi att Brynäs gick upp på tionde och sista slutspelsplats och att Djurgården nu tagit upp jakten ordentligt på Timrå och Malmö om att slippa kvalspel. Lördag har vi följande matcher i SHL-hockeyn: Luleå-Rögle, Frölunda-Skellefteå, Leksand-Malmö, Djurgården-Linköping och Växjö mot Brynäs. Rögle och Luleå är tvåa och trea i tabellen. Dessutom favoriter att vinna SM-guld. När lagen möttes igår torsdag i Ängelholm så vann Rögle med 4-2. Nu möts lagen igen uppe i Luleå. Frågan är om hemmalaget får revansch. Luleå-Rögle kommer bli extremt intressant att se. Jag tänker speciellt då på Sami Lepistö, backen, som har en tendens att kunna vrida på huvudet, se spelet innan det händer. Kan bli en riktig SM-guldvinnare för Luleå framöver. Rögle som har laddat in med Daniel Saar som kommer komplettera den här truppen. Tambellini kommer komma hem tidigare än vad Kanada kanske räknat med. Se upp här ute, här kommer det bli en riktigt bra match. Skellefteå och Frölunda är etta och fyra i tabellen och dessutom de två lag som väntas utmana Rögle och Luleå om SM-guldet. Dessutom är det två lag med lite olika formkurvor. Frölunda har haft svårt att imponera under den senaste perioden medan Skellefteå seglat upp som serieledare och imponerat stort. Det blir alltså en riktig värdemätare för Frölunda på hemmaplan i Göteborg. Frölunda och Skellefteå, två lag som hanterade den här transfer-deadlinen på ett liknande sätt. Frölunda tog bara in en forward här på senare tid. Innan dess bara Andreas Borgman, och Skellefteå tog bara in Filip Sandberg i tidigare skede. Tyder på att det är två lag med högt självförtroende, två lag som litar på det de har, tror att de har rätt lag på plats. Skellefteå har visat det på sistone, Frölunda har inte visat det på sistone. Så jag är ganska spänd framförallt på Frölunda här och se om de kan vända tillbaka säsongen på något sätt och vara på den nivån de var under de första månaderna. Men de kan få ett helsike och lyckas med det mot Skellefteå. Studio Oddset Hockey Weekend är tyvärr slut för den här gången. Vi är tillbaka nästa fredag då förhoppningsvis med en svensk bronsmedalj för Tre Kronor då i OS i Peking att rapportera om. Dessutom är det en riktig hockeyhelg där vi har toppmatcher i SHL där topp 4-lagen möter varandra. På måndag dessutom Studio Oddset Hockey. Gå in på vår hemsida svenskaspel.se/ishockey. Där finns allt ni behöver veta om oddsproduktioner och mycket, mycket mer. Vi ses nästa fredag. Ha det bra så länge. Tack och adjö.